som är engagerade för att verkligen göra något åt klimatförändringarna. Jag, Maria Wetterstrand, står här på Grönland och har varit på utflykter, sett hur glaciärisen smälter och lärt mig mer om klimatförändringarnas effekter i verkligheten. Och jag känner att det finns visst ett behov av ökad kunskap. Det finns ett behov av att hjälpa folk att få insikt om det här stora klimatproblemet. Men det jag känner som behövs allra mest är att alla de som verkligen redan vill göra någonting för att rädda klimatet måste få hjälp att hitta vägar att kanalisera det engagemanget som de har. Och vi, alla vi som idag jobbar med att stoppa klimatförändringarna, vi måste hjälpa de här människorna att hitta vägar att kanalisera sitt engagemang. Om det så är via politik eller via en intresseorganisation, att gå ut och demonstrera, skriva insändare, förändra saker i sitt eget liv och påverka alla sina grannar runt omkring. Eller om man är tjänsteman i kommunen, att påverka sin egen lilla del av verkligheten. Vi allihopa tillsammans behöver hjälpas åt för att ge alla de engagerade människor som faktiskt finns här runt omkring i alla samhällen möjlighet att kanalisera sin vilja att delta i den förändring som absolut är nödvändig för att vi ska kunna klara av och rädda den här planeten och naturen framöver. Här är jag och jag vill skicka det här till alla er som är engagerade. Hälsningar från Grönland.